Och det är dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer sina frågor från bänken de sitter i kammaren och statsråden svarar från talarstolarna här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Tack för det. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar. Annars får ni komma fram och få ett nytt kort. När frågeställaren fått ordet så meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare. Och den ledamoten gör sig då redo. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänsteutövning. Idag så är det 35 ledamöter som har anmält att de vill ställa frågor. Och för att så många som möjligt ska hinna ställa sin fråga så kommer jag därför inte att tillåta kompletterande frågor efter de första 8 frågeställarna. Och då ber jag alla deltagare dessutom att respektera talartiderna. Och då vill jag hälsa statsråden välkomna. Frågorna besvaras av justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Och kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna. Välkommen. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, besvarar såväl allmänpolitiska frågor som frågor inom sitt eget ansvarsområde. Och då går ordet först till Kristina Axén Olin, Moderaterna. Och under tiden gör sig Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, redo. Varsågod. Tack, fru talman. Vi är många som har kultur som livsluft. Det är därför med stort intresse och engagemang vi följer en ny socialdemokratisk minister och undrar vilken inriktning kulturpolitiken nu ska få. Vi har också följt flera intressanta intervjuer, bland annat den duktiga Stina Oskarsson som ställde många intressanta frågor som dock blev obesvarade. Min fråga, fru talman, till kulturministern är därför: vad anser kulturminister Jeanette Gustafsdotter att kultur är? Tack så mycket. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Kristina. Kristina Axén Olin. Jag har inte läst allt som har skrivits om mig. Och det är för att jag inte ska tappa fokus på varför jag tog uppdraget, det vill säga att motverka det demokratiska samtalet som drunknar i hat och hot. För att säkra att kulturen finns över hela landet för alla oavsett bakgrund. Och såklart starka, fria, oberoende medier. Och jag tror att om jag fokuserar på det som har skrivits om mig nu så tappar jag styrfarten på det som är det absolut viktiga. Tack! Tack så mycket. Kristina Axén Olin, Moderaterna, varsågod. Ja, fru talman, jag tycker inte att jag fick svar på min fråga vad kulturministern anser vara kultur. Men jag kan snäva in den lite mer och fråga: anser kulturministern att det finns något som är svensk kultur, och vad är det? Tack så mycket. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Kristina Axén Olin. Det finns någonting som heter kultur i Sverige. Det är det absolut viktigaste för mig. Och det ska finnas kultur över hela landet för alla, oavsett bakgrund. Det är A och O. Vi ska inte ha demokratiska samtal som överdrängs av hat och hot. Och vi ska ha fria, starka medier. Det som vi också ska fokusera på nu är att få ut kris- och återstartsmedel. Tack. Tack så mycket. Och då är nästa talare Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, och Malin Björk, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till miljö- och klimatminister Annika Strandhäll som är ansvarigt statsråd för reduktionsplikten. Idag har vi en situation där hårt drabbade hushåll och blödande småföretagare inom åkeri- och lantbruksnäringen straffas ut för att de råkar vara baserade i Sverige. I Finland så är dieseln 2,50 billigare. I Danmark är den mer än 3 kronor billigare. I Tyskland så är prisskillnaden 4,50.
Sverige är idag, trots sin storlek, världens största konsument av den biobaserade dieseln HVO. Vi står för 30-40% av marknaden i EU och vi importerar över 90% av det här. Det är uppenbart att det här är en orimlig politik som andra länder inte kan ta efter utan en miljökatastrof som följd. Så min fråga till ministern är man beredd att sänka reduktionsplikten och återställa svensk konkurrenskraft? Tack. Tack så mycket, klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack Martin Kinnunen för den frågan och tack fru talman. Ja, reduktionsplikten är ju kanske ett av våra absolut viktigaste verktyg för att nå våra utsläppsmål och det har tjänat oss väldigt väl så här långt. Förra året så var Sverige det land i EU som hade flest nybilsinköp av elbilskaraktär, vilket är ett fantastiskt betyg. Omställningen går mycket snabbare än vad vi egentligen från början trodde. Den är dessutom viktig för att driva på investeringarna i biodrivmedel. Vi från Socialdemokraterna och regeringen vill ju se mer biodrivmedel från Sverige och mindre olja ifrån Saudiarabien. Och nu är vi på god väg att få en inhemsk produktion av biodrivmedel och det är tack vare reduktionsplikten. Tack så mycket. Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Och då konstaterar jag att ministern alltså inte är beredd att verka för lägre reduktionsplikt. Och ministern talade om många vinnare här. Jag undrar, vad har privathushållen tjänat på detta? Vad har åkerinäringen tjänat på detta? Vad har lantbruket tjänat på detta? Och varför tycker ministern att de här näringarna och de här människorna ska få en extra prischock den 1 januari 2023? Tack. Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Martin Kinnunen. Jag tänker inte återupprepa de argument som jag precis förde fram. Och vi kan bara konstatera så här inledningsvis att skulle vi sätta lägre krav så skulle takten i omställningen också saktas ner. Med det sagt så gav också regeringen innan jul Energimyndigheten i uppgift att just ta fram ett underlag för en så kallad kontrollstation. Det handlar dels om att analysera hur väl reduktionsplikten funkar men också vilka ekonomiska konsekvenser detta får för hushåll och näringsliv. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Malin Björk, Centerpartiet, och Jens Holm, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Min fråga går till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Förra året drabbades mer än vartannat företag i Sverige av brott. Det handlar om allt ifrån upprepade stölder till systematiska bedrägerier. Det här framgår av en färsk rapport från Svenskt Näringsliv. Den här brottsligheten kostar oerhört stora pengar, både för företagen själva men även för samhället i stort. Och flera av dem som drabbas överväger om det alls är värt att fortsätta kämpa. Trots detta så hör vi knappt talas om företagare som brottsoffer. Än mindre syns de i statistiken. För det finns ingen systematisk registrering och insamling av data kring företagare som utsätts för brott. Och för att vidta rätt åtgärder måste vi veta hur den brottsligheten ser ut. Brå sitter på enormt mycket statistik men saknar brottskoder som ger en heltäckande bild av de brott som begås mot företag. Min fråga är därför, vad avser ministern att göra för att kartlägga brottsligheten mot landets företag? Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag menar nog att vi faktiskt vet ganska väl vilken typ av brottslighet det handlar om, inte minst bedrägeribrotten. Och polisen arbetar väldigt aktivt mot de här bedrägerierna. Jag kan konstatera att de senaste åren har faktiskt antalet bedrägerier minskat till följd av att polisen och de andra brottsbekämpande myndigheterna går in på det sättet som man gör. Så att jag menar ju då nog att göra mer när det gäller att kartlägga eller att registrera och så. Det är inte den vägen vi ska gå, utan det är att skärpa och utöka de brottsbekämpande myndigheternas möjlighet att komma åt den här kriminaliteten. Och där vet ju Malin Björk att där gör vi fantastiskt mycket. Vi kan nu konstatera att från och med januari nu så har vi alltså flest antal poliser i Sverige någonsin. 21 929 poliser.
Och lite senare under det här året så kommer vi också vara flest antal poliser per invånare i Sverige. Till följd av att de satsningar som vi nu har gjort innebär att allt fler poliser går ut från sina utbildningar, färre slutar och fler återrekryteras också. Tack. Låt oss fortsätta att skärpa brottsbekämpningen i den här delen. Tack så mycket. Malin Björk, Centerpartiet, varsågod. Ja, tack fru talman. Vad gäller all annan typ av brottslighet så anser vi att det är viktigt att kartlägga den, vad det handlar om för brottslighet för att kunna vidta rätt åtgärder. Så jag förstår faktiskt inte varför det inte finns brottskoder hos Brå som just registrerar att det är företag som utsätts för brott. Det finns heller ingen trygghetsundersökning som riktar sig till företagare. Det finns trygghetsundersökningar som avser allmänhet och även oss förtroendevalda. Och min fråga är återigen, vad tänker ministern göra för att synliggöra den här brottsligheten? Tack. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack för talman. Då blir det lite mer konkret. För att det är för det första så att brottskoderna, det är Brå som sitter på. Det är de som bestämmer det. Och har man allt för många brottskoder, då innebär det en enorm administrativ uppgift för polisen att sitta och registrera. Däremot så pekar ju Malin Björk på en annan sak som man skulle kunna göra faktiskt om man nu vill lyfta upp den här brottsligheten. Och det är att titta på frågan som sagt om trygghetsundersökningar och trygghetsmätningar. Det är en idé som jag gärna tar med mig och som jag ska se om vi skulle kunna göra någonting i den delen. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Jens Holm, Vänsterpartiet, och Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, jag har en fråga till klimatminister Annika Strandhäll. Vi behöver minska utsläppen från transportsektorn med minst 70% till 2030. Det är bara 8 år kvar till dess. Och häromdagen kom Trafikverket med ny statistik om utsläppen från våra vägtransporter. De minskade bara med 0,3% i fjol. Det är alldeles för lite. Eller är miljö- och klimatministern nöjd med den statistiken? Man skulle ju kunna tänka sig statlig medfinansiering till kollektivtrafiken, ökade satsningar på elektrifiering av fordonsflottan och en vägslitageavgift på de tunga transporterna för att flytta över transporter från väg till järnväg. Jag vill veta vad klimat- och miljöministern tänker göra för att vi snabbt ska minska utsläppen ifrån vägtransporterna så att vi når vårt klimatmål till 2030. För det måste väl ändå vara planen. Tack. Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack Jens Holm för frågan. Ja, den här regeringen jobbar ju stenhårt för att öka takten i den gröna omställningen. Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland. Och som du säger så kom ju alldeles nyligen statistik från Trafikverket som visade att förra året så minskade utsläppen med 0,3%. Vi har ju nyligen också fått färsk statistik över utsläppen generellt som visar att vi har haft rekordstora utsläppsminskningar under 2020. Och det är någonting som jag tycker är mycket glädjande. Vi ser att det också är naturligtvis en effekt av pandemin, att vi flyger mindre till exempel. Delar av det som sagt var en pandemieffekt. Men det råder ju som sagt var heller ingen tvekan om att vi behöver öka takten. Därför är det också väldigt glädjande till exempel att vi nu ser att nybilsinköpen, där ligger vi i topp i EU när det gäller just inköp av elbilar. Och där tänker ju regeringen nu också fortsätta att stötta den utvecklingen med en utbyggnad av fler laddstationer till exempel. Tack så mycket. Jens Holm, Vänsterpartiet, varsågod. Ja, fru talman, jag tycker att det är märkligt att klimatministern verkar så nöjd med den statistik som vi har. Det är ju inte alls tillräckligt de utsläppsminskningar som har gjort. Och precis som ministern är inne på så är det ju till största del en effekt av pandemin. Men vi kan ju dra nytta av de förändrade beteendemönster som har skett under pandemin. Dessvärre så har regeringen gått in och subventionerat flygtrafiken med 16 miljarder kronor. Järnvägstransporten har inte fått motsvarande stöd. Vad tänker ministern göra för att främja de hållbara transporterna? Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack Jens Holm. Ja, som jag nämnde precis inledningsvis här så är det ju så att vi ska ha en väldigt hög ambition. Och där är det också otroligt viktigt att få ner utsläppen från transportsektorn och göra det med många olika medel. Vi måste fasa ut de fossila bränslena. Biobränslen till exempel, det är en av delarna för att nå dit. Jag talade precis som initialt här förut att vi står upp för reduktionsplikten till exempel. Det är en viktig del och även bonus-malus-systemet har ju också visat sig vara väldigt framgångsrikt. Så vi fortsätter på inslagen väg helt enkelt. Tack så mycket. Och nästa talare
frågeställare är Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, och Christer Nylander, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Det pågår en internationellt koordinerad islamistisk påverkanskampanj mot Sverige, och socialtjänsten är i fokus. Lögner sprids att barn kidnappas, att de tvingas bära kors och tvingas ta av slöjan. Och syftet är att väcka vrede i den muslimska världen. Och enligt Myndigheten för psykologiskt försvar utnyttjas känslor av utanförskap, okunskap om det svenska samhället och misstro mot myndigheter som finns i den muslimska målgruppen. De här falska ryktena riskerar att socialsekreterare och skolpersonal utsätts för ökat hot och våld. I Sverige har den utvisningsdömde imamen Abu Rad, som utgör ett hot mot rikets säkerhet, tillsammans med det radikala partiet Nyans, deltagit i den islamistiska propagandan. Islamismen måste bekämpas. Min fråga är, vad gör regeringen för att motverka den här situationen? Tack så mycket, justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Låt mig börja med att instämma i det Anders Karlsson säger. Att det här är en väldigt allvarlig kampanj riktad mot Sverige. Och det finns väl kanske lite olika bakgrunder till det. Dels så vill finns det de som vill komma åt och svärta ner och smutskasta Sverige som sådana. Sådana finns alltid. Och det är jag inte särskilt oroad för. Därför att Sveriges rykte i omvärlden är väldigt starkt. Vi har ett väldigt gott rykte. Men det är jag inte så orolig för. Det jag är mer orolig för, det är dels det Andreas Karlsson tar upp, att det här kan leda till ökat hot och hat och mot de som jobbar i socialtjänsten. Men det kan ju också dessutom leda till att människor inte vågar ta kontakt med socialtjänsten. Människor som hade behövt ha den stöd och den hjälp som socialtjänsten kan erbjuda. Därför att man tror att man då blir orättvist behandlad. Så jag var i kontakt med Myndigheten för psykologiskt försvar förra veckan om det här. Och MPF då stöder de andra myndigheterna som kan gå in med motbudskap i det här. Exempelvis som ni har sett att Socialstyrelsen har varit ute. Så vi gör mycket på många olika plan för att försöka motverka detta. Tack så mycket. Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, varsågod. Ja, tack för talman och tack justitieministern. Svenska islamister har ju en fördel jämfört med deras kumpaner från andra länder. För här i Sverige är det fritt fram för utländska stater att finansiera extrem verksamhet i Sverige. Länder som Turkiet och Saudiarabien har en direkt lina in till svenska moskéer där påverkanskampanjen pågår för fullt. Kristdemokraterna vill strypa den här möjligheten. Hur ser justitieministern på det förslaget att stoppa finansieringen av utländska extremister? Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack för talman. Du är ju ännu värre än så. Det är det friskolesystem som vi har haft sedan många, många år, som har varit helt vidöppet för den här typen av extrema rörelser att gå in och ta över. Den här regeringen, alltså den förra regeringen, höger- och alliansregeringen, har ju öppnat upp friskolesystemen. Det är ju vi som stänger nu de här skolorna där det har funnits islamistiska kopplingar. Det är vi som gör det nu. Och vi kommer att fortsätta att göra det. Just frågan om moskéfinansiering har jag själv tagit upp i EU-sammanhang. Det kommer jag fortsätta göra. Men glöm inte att friskolesystemet här är en stor, faktiskt stort bekymmer i det här avseendet också. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Christer Nylander, Liberalerna, och Rasmus Ling, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, Sverige börjar öppna upp. Konserthus och teatrar börjar få publik igen. Men samtidigt är det så att många har det väldigt tufft. Det har varit en jobbig period bakom oss och det kommer att ta lång tid att bygga upp igen. Konsekvenserna blir förmodligen långvariga. Därför behövs det nu mycket ambitiös och långsiktig politik för att stärka kulturlivet och för återuppbyggnad. Det kommer sannolikt att ta väldigt många år för att komma tillbaka. Det handlar om att locka tillbaka publik. Det handlar om att våga återanställa. Det handlar om att locka framtida talanger och att satsa på kulturen istället för att gå till något annat. Jag tror det var klokt, fru talman, om vi fick en bred samstämmighet i svensk politik kring en långsiktig och förutsägbar kulturpolitik som gör att man kan känna trygghet i att det här håller på att öppnas. Den tryggheten är ju svår att uppnå när man har svagt parlamentariskt stöd. Det läggs nu ganska få propositioner från kulturministerns sida till riksdagen. Jag tror att det var klokt om kulturministern samlade riksdagen bakom sig. Är kulturministern beredd att samla en bred politisk uppslutning bakom en långsiktig kulturpolitik? Tack så mycket. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Christer Nylander.
Ja, det stämmer verkligen. Kulturbranschen har nyligen genomgått den största krisen på mycket länge. Och kulturbranschen har också tagit ett eget stort ansvar för detta. För regeringen så är det av yttersta vikt att föra nära dialog med branschen och dess företrädare. Därför har vi också inrättat ett nytt kris- och återstartsråd. Och vi ska faktiskt ha ett nytt möte imorgon. Parallellt med detta så pågår remissvaren när det gäller återstartsutredningen från kris till kraft. Christer Nylander har efterfrågat en bred kulturpolitisk samling för att diskutera kulturens långsiktiga villkor. Jag för gärna en dialog med riksdagspartiernas företrädare hur vi tillsammans kan utforma kulturpolitiken. Tack! Tack så mycket. Christer Nylander, Liberalerna, varsågod. Fru talman, jag välkomnar verkligen att det finns ett nära samarbete med kulturbranschen. Och jag välkomnar också, som jag uppfattade ministern, att det snart kommer en inbjudan till riksdagens partier om en nära samverkan om hur vi ska få en långsiktigt ambitiös och förutsägbar kulturpolitik. För jag tror verkligen det behövs. Just nu så är det enstaka kulturpolitiska propositioner på väg till riksdagen. Jag tror inte det är tillräckligt. Utan här behövs verkligen handlingskraft. Och för att få långsiktig handlingskraft så behöver vi också en bredd. Är det så, fru talman, att jag uppfattar kulturministern rätt att det ganska snart kommer en inbjudan till riksdagens partier? Tack så mycket. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nu är det fokus på att få ut kris- och återstartsmedlen. Därefter är det fokus på att sätta ihop remissvaren så fort som möjligt. Men, och där är den exakta formen inte klar ännu. Där förväntar jag mig att återkomma snarast. Men jag ser fram emot en fortsatt dialog med Christer Nylander framöver. Tack! Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Rasmus Ling, Miljöpartiet. Och Alexander och Janne gör sig beredd, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, just nu så pågår det en massiv dumpning av giftigt slam i Öresund från den danska sidan. Det är ett akut hot mot havet och mot kusten och mot Natura 2000-områden. Det pågår protester mot detta från organisationer, från politiska partier. Och jag vill med anledning av det här fråga miljöminister Strandhäll. Vad tycker regeringen om dumpningen som sker av gift i Öresund just nu? Och vidtas det några åtgärder för att stoppa det här? Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Rasmus Ling, för en väldigt viktig fråga. Och då låt mig då inleda med att säga att arbetet med att skydda Öresunds marina ekosystem, det är högt prioriterat av regeringen. Det är också av stor vikt att vi samarbetar med våra grannländer om sådant som på ett betydande sätt kan påverka vår gemensamma miljö. Från svenskt håll så har ju också regeringen genom min företrädare bland annat tydligt framfört synpunkter om brister i underlaget rörande projektet Lynetteholmen samt också invänt mot valet av dumpningsplats för muddrade massor. Trots detta så godkände ju Folketinget byggnationen av Lynetteholmen och de fysiska arbetena har nu inletts. Svenska myndigheter, de bevakar nu utifrån sina respektive expert- och ansvarsområden, bland annat miljöövervakningen av den pågående dumpningen av muddermassor. Tack så mycket. Rasmus Ling, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, jag är medveten om beslutet som Folketinget tog i den här frågan. Och det var otroligt olyckligt. Och eftersom man har påbörjat det här nu och läget är så akut att det pågår detta nu, så måste regeringen agera i det här, protestera mot det som sker. När det har hänt så ligger det på botten och är förgiftar havet och då är det för sent. Så det är nu som möjligheten fortfarande finns att göra någonting. Jag hoppas att Annika Strandhäll och regeringen kan göra det skyndsamt. Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, Rasmus Ling. Ja, jag tror att min bedömning är att i det här läget som vi är nu så är det nog de svenska myndigheterna som har de bästa förutsättningarna att föra en konstruktiv dialog om projektets genomförande och hänsyn till dess, och med hänsyn till dess olika miljöeffekter. Det har jag ju länge engagerat från myndigheternas sida, deltagit i samrådet om projektet. Däremot så är det så att jag kommer att fortsätta frågan och jag fortsätter följa frågan och jag utesluter inte några ytterligare åtgärder från regeringens sida. Tack så mycket.
Och nästa frågeställare är Alexander och Janne, Socialdemokraterna, och Mikael Damsgård, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill ställa min fråga till statsrådet Ardalan Shekarabi. I mitt yrke som facklig ombudsman på Seko så träffar jag mängder av arbetare. Det är telearbetare, grävmaskinister, vägarbetare, brevbärare med mera. När de når pensionsåldern så får många av dem en inkomstpension som i princip är lika med eller med garantipensionen. Och några av de här som tjänar något bättre av våra medlemmar, de får ändå en pension som landar väldigt nära garantipensionen eftersom de har haft tunga jobb och inte orkat jobba ett helt yrkesliv. Det här skadar legitimiteten för systemet ute på våra arbetsplatser. Så jag skulle vilja veta, delar statsrådet denna uppfattning om att det är dags att höja inbetalningarna till inkomstpensionerna? Och vad gör regeringen för att säkerställa schyssta pensioner för de som har gjort ett helt arbetsliv i LO-yrkena? Tack så mycket. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Alexander och Janne, för frågan. Vi ska visa respekt för svenska pensionärer. Och det sker inte bara med ord, utan det sker också med pensionshöjningarna. Pensionerna måste höjas. Vi har nu i flera steg höjt pensionerna. I september infördes pensionstillägget. Vid årsskiftet höjdes pensionen. Och nu har vi ett förslag om ett garantitillägg som lyfter de fattigaste pensionärerna. Och runt 1 miljon svenska pensionärer får höjt pension, varav hälften får maxbeloppet 1 000 kronor skattefritt i månaden. Men det räcker inte. Pensionerna måste fortsätta att höjas. Och därför har ju regeringen tagit ställning för en höjning av avsättningarna till det allmänna pensionssystemet så att vi får förutsättningar att långsiktigt fortsätta höja pensionerna. Den frågan hanteras av pensionsgruppen. Och vi hoppas att kunna nå en politisk enighet i pensionsgruppen så att pensionsavgiften kan höjas i syfte att höja pensionerna för svenska pensionärer. Tack så mycket. Alexander och Janne, Socialdemokraterna, varsågod. Jo, jag vet att regeringen gör väldigt mycket bra på det här området. Men det finns fortfarande brist på legitimitet ute på arbetsplatserna. När det blir så att vi höjer garantinivåerna väldigt mycket och att de som lever på inkomstgaranti som har jobbat eller inkomstpensioner som har jobbat ett helt yrkesliv, de kommer i stort sett leva på samma pension som om de inte hade jobbat alls. Och det här är någonting som jag tror är oerhört viktigt för att skapa legitimiteten ute på arbetsplatserna hos våra medlemmar. Tack så mycket. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Alexander och Janne. Och det är precis därför som en höjning av lägsta nivån genom införandet av ett garantitillägg måste följas av en höjning av de allmänna pensionerna som bygger på livsinkomsten. En höjning av pensionsavgiften, alltså avsättningarna till det allmänna pensionssystemet, är en förutsättning för att vi ska visa respekt för våra pensionärer, en förutsättning för legitimiteten för det svenska pensionssystemet. Tack så mycket. Och då övergår vi till att ställa en fråga. Och ingen följdfråga. Och först går ordet till Mikael Damsgård, Moderaterna, och Jasmin Eriksson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, väl utförda rättsintyg utgör ofta en viktig bevisning i rättegångar. Dessvärre har antalet rättsintyg som utförs av Rättsmedicinalverket minskat kraftigt det senaste decenniet. Antalet rättsintyg utfärdade av Rättsmedicinalverket och som baseras på kroppsundersökningar har halverats sedan Morgan Johansson tillträdde som justitieminister. Från 2497 år 2014 till 1243 förra året. Det har istället blivit vanligare att polis och åklagare enbart använder sig av patientjournaler som skadedokumentation. Vilket inte minst i ärenden som handlar om sexualbrott och våld i nära relationer ofta ger ett betydligt sämre underlag i rättsprocessen. Jag vill därför fråga justitie- och inrikesminister Morgan Johansson vilka åtgärder han avser vidta för att polis och åklagare i framtiden ska beställa fler rättsintyg och kroppsundersökningar från Rättsmedicinalverket. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Det är ju då så att när det gäller hur brottsbekämpning genomförs i detaljer, vem som beställer vad från vilken myndighet, då måste det nog trots allt vara polis och åklagare som bestämmer det. Det kan man inte gå in och detaljreglera som politiker. Det blir fel helt enkelt. Det finns ju många flera olika källor i en brottsutredning. De här intygen är en av dem. Sen har vi allt det som polisen själv
beställer från sin egen enhet, NFC, som ju också är bevisspårning och olika utredningar som då förundersökningarna så att säga, kan behöva. Det handlar om fingeravtryck, det handlar om blodspår, det handlar om andra typer av spår. Men det måste trots allt vara polis och åklagare själv som bestämmer det. Och jag har faktiskt inte hört någon, varken rättsmedicinalverket eller polisen, som har tagit upp det här som ett problem. Men om det skulle komma upp ett sådant problem, ja, då får vi naturligtvis vara beredda att göra det. Men lita på de brottsbekämpande myndigheternas förmåga att själv bestämma var de ska hämta sin information. Det brukar jag göra. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Jasmin Eriksson, Sverigedemokraterna, och Magnus Ek, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går till justitie- och inrikesministern. Att smuggla in hundar i Sverige kan vara en mycket lukrativ affär för de kriminella, men det är ju på djurens bekostnad. Och inte sällan kommer valparna från valpfabriker där de lever under miserabla förhållanden. Detta var ett problem redan innan coronapandemin, men tyvärr är det tydligt från Tullverkets siffror att den illegala införseln av hundar ökar. De kommer in i Sverige antingen genom att de hålls gömda i transporterna eller att de har förfalskade papper eller att de faktiskt chansar rent utav och hoppas på att inte fastna i kontroll. Trots att arbetet pågår för att motverka hundsmugglingen så fortsätter denna illegala verksamhet och att av statistiken att döma så ser den ut att öka. Min fråga till Morgan Johansson är därför om ministern menar att de åtgärder som finns idag är tillräckliga och när kan vi i så fall se ett slut på denna handel? Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Det är väl naturligtvis så att det är alla möjligheter för en del av de här kriminella att tjäna pengar. Utnyttja dem ju, även när det gäller helt oskyldiga djur och bedriva en handel med dem på ett sätt som många gånger är hemskt att se. Hur gör vi då för att motverka det? Ja, vi har naturligtvis de allmänna satsningarna på brottsbekämpningsområdet med mer resurser till polisen. Men vi behöver ju också stärka det svenska gränsskyddet generellt sett. Jag skulle tro att i och med att vi har gränskontroller nu från 2015 så har upptäcktsrisken också för den här smugglingsmöjligheterna, de har ju ökat. Men sen har vi också förstärkt Tullverket väldigt kraftigt. Vi har förstärkt Tullverkets anslag sedan 2018 med 30%, eller förlåt, sedan 2017 med 30%. Och vi har på gång ytterligare 100 årsarbetskrafter under det här året till Tullverket. Så vi genomför en stor satsning på tullen också, på gränsskyddet, och då kommer man åt också den här typen av kriminalitet. Tack för talman. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Magnus Ek, Centerpartiet, och Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack talman, och min fråga riktar sig till miljöminister Annika Strandhäll. Sen den bredda definitionen av kommunalt avfall infördes så har vi sett att mer verksamhetsavfall faller under det kommunala avfallsmonopolet. Det här har skapat en bred oro runt om i näringslivet och runt om i landet för att man inte ska kunna fortsätta med den upparbetade avfallshantering man har och för att ens arbete för hållbarhet och ökad återvinning faktiskt ska försvåras. Det här tog det inte vara några nyheter för miljö- och klimatministern. Men min fråga är vad regeringen avser att göra för att lindra den här oron, försöka lösa problemen och se till att man kan fortsätta arbeta för att öka återvinningen även i den även för det verksamhetsavfallet som ligger utanför och ska ligga utanför det kommunala avfallsmonopolet. En tätt kan sammankopplad fråga är varför regeringen inte har valt att lägga frivalsutredningens förslag på riksdagens bord. Varför kan man inte gå fram med en proposition utifrån frivalsutredningen som ju fastslog att det är gynnsamt för cirkulär ekonomin och fler verksamheter kan hantera sitt eget avfall och välja vem som hanterar det åt dem? Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Magnus Ek för detta. Avfallsfrågorna är ju en av regeringens och klimat- och miljöområdets mer prioriterade frågor. Vi måste på alla sätt öka återvinningen av vårt avfall. Och på EU-nivå nu så pågår ju ett stort arbete för att se just avfallet som den resurs det faktiskt är och dess bidrag till den cirkulära ekonomin. Jag tar med mig i övrigt Magnus Eks fråga avseende den proposition som han lyfter upp här och avser att återkomma. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet, och Pia Stensland, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman,
Gängbrottsligheten i Sverige är stor och komplicerad. Polisen har under väldigt många år fått extremt stora ekonomiska resurser. Man har fått ändrad lagstiftning, man har fått mer hemliga tvångsmedel. Polisledningen skrev decemberbeskrivningen med ett stort antal önskemål. Lärare ska få mera förmåga att sätta gränser utan man kunde precisera vad det skulle innebära. Beviskraven skulle vara lägre utan att polisen kan svara på vad det skulle hjälpa. Straffen ska bli längre men inte heller där finns det någon evidens. Många andra, både myndigheter och kommuner, ska göra mer. När kommer Morgan Johansson kräva att polisledningen slutar skriva önskelister och se till att de börjar leverera resultat? Det är dags nu med de enorma resurser vi lägger på polismyndigheten. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Min uppfattning är den att polisen har varit underfinansierad. Vi har haft alldeles för låga anslag och alldeles för låg bemanning på polisen och andra brottsbekämpande myndigheter under väldigt lång tid. Och det faktiskt har lett fram till det som vi idag ser, det vill säga att de här gängkriminella har kunnat rota sig och vi har inte tagit tag i dem tillräckligt. Så det är det vi nu gör ju. Nu bygger vi upp den här och jag ser ju, jag sa innan att vi har nu har vi flest antal poliser någonsin i Sverige faktiskt. Och jämför 2014 med 2025, då fördubblar vi anslaget, nästan fördubblar anslaget till polismyndigheten, vilket är en otrolig förstärkning. Men det polisen gör i sin dialog med regeringen och utåt också, det är att man också pekar på vad andra måste göra. Det vill säga att skolan måste göra sitt, socialtjänsten måste göra sitt, fritidsverksamheten måste göra sitt, alltså kommunerna måste göra sitt för att bryta nyrekryteringen till de kriminella gängen. Så när jag ställer krav på polisen att de ska leverera mer, ja det gör jag, men jag måste också faktiskt ställa krav på att andra myndigheter och andra aktörer i det svenska samhället gör sitt för att bryta nyrekryteringen. Och där tycker jag att polisens inspel är bra. Tack för talet. Tack så mycket. Pia Stensland, Kristdemokraterna, är nästa frågeställare och Roger Haddad, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. När vårdbidraget omvandlades till omvårdnadsbidraget lovade socialförsäkringsministern att ingen skulle, som är berättigad till stöd, skulle få en försämrad ersättning. Nu visar Inspektionen för socialförsäkring tvärt emot statsrådets löfte att hela 33% av föräldrarna som tidigare hade vårdbidrag har fått en lägre ersättningsnivå och att 21% har fått avslag på sin ansökan. Försäkringskassan och sin sida uttalar följande, jag citerar: "Det är dock vanskligt att dra några slutsatser om ersättningsnivåerna i frågan vårdbidraget har varit allt för höga på grund av den lagstiftning ni säger varit otydlig. I lagstiftningen om omvårdnadsbidraget är det tydligare definierat vad som krävs för att ha rätt till en viss nivå." Slutcitat. Min fråga till socialförsäkringsministern blir därför: kommer regeringen hålla sitt löfte och vidta åtgärder för att kompensera de familjerna som har drabbats av försämrade villkor när omvårdnadsbidraget infördes? Eller har statsrådet Shekarabi gett ett löfte som man inte kan hålla? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Tack, Pia Stensland, för frågan och för engagemanget för våra socialförsäkringar och inte minst den politik som skapar trygghet för funktionsvarierade i vårt land. Det vi ser gällande denna förmån är oroande. Regeringen har tagit detta på största allvar. Vi bad också Inspektionen för socialförsäkringen att noga följa Försäkringskassans rättstillämpning. Inspektionen för socialförsäkringen har nu presenterat sin analys och vi studerar detta noga och är beredda att agera för att våra medborgare ska ha den ekonomiska trygghet de förtjänar. Vi har de här systemen för att medborgare som är i behov av stöd ska få stödet. Och det var väldigt tydligt från regeringens sida och riksdagens sida att lagändringen inte skulle innebära en mer restriktiv hållning. Detta löfte kommer vi att hålla. Tack så mycket. Roger Haddad, Liberalerna, ställer nästa fråga och Axel Hallberg, Miljöpartiet, får göra sig beredd. Varsågod. Ja, tack, fru talman. För 10 dagar sedan ungefär så drabbades min hemkommun Västerås av 3 mycket grova brott. Och det mest anmärkningsvärda som jag tror chockade hela landet var att en skolklass knivrånades mitt på ljusa dagen under pågående lektion. Det här visar att brottsutvecklingen är allvarlig och vi ser sedan en lång tid tillbaka att utvecklingen går åt fel håll i flera av
våra orter även i Västmanlands län där jag kommer ifrån. Och vi behöver fler brottsförebyggande insatser, vi behöver fler poliser och vi behöver till exempel fortsätta skärpa straff, det här med straffrabatt för unga där det fortfarande finns luckor i systemet. Men ministern säger att vi har en all time high. Men låt mig upplysa att vi har 20 färre utredare och 32 färre poliser i Västmanland 2015. Vad tänker justitieministern göra åt det här? Tack. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vi har all time high när det gäller antalet poliser i Sverige. 21 929 i januari. Det här året så kommer vi dessutom att få ytterligare ett stort nivå och så kommer det 800 till som går ut för de nya polisutbildningarna som vi har startat. Vi startar nya polisutbildningar i Borås, startar ny polisutbildning i Malmö. De levererar nu på alla de fem orterna som vi nu så att säga, har utbildat poliser. Så det kommer vi att göra. Vi kommer också fortsätta straffskärpningen i en del avseenden. Jag presenterade förra veckan skärpt straff just för brott mot knivlagen. Vi har sett att det har legat alldeles för lågt under lång tid. Måste vi se till att göra. Vi kommer att presentera också skärpt straff för rån. Och också ökade häktningsmöjligheter för de som rånar. Så att vi tar hand om de här mest brottsaktiva individerna. Men då tycker jag att man heller inte ska glömma bort att ska vi lyckas på riktigt, då måste kommunen också göra sitt för att hjälpa till att bryta nyrekryteringen. Och då är det att satsa på skola, socialtjänst, fritidsverksamhet för att se till att minska nyrekryteringen till de här gängen. Det är enormt viktigt. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Axel Hallberg, Miljöpartiet, och Sanne Lenström, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, jag har noterat att regeringen häromdagen äntligen antog havsplanerna som ska reglera verksamheter på svenskt vatten. Det är positivt att regeringen pekar ut en hög ambitionsnivå för havsbaserad vindkraft framåt. Men det är samtidigt oroväckande att ambitionsnivån här och nu bara handlar om 20-30 terawattimmar havsvind. När vi vet att potentialen är så mycket större. Oavsett vad så finns det andra stora hinder för att utbyggnaden verkligen ska komma igång. Och ett av dessa är den rättsosäkra och dåligt fungerande lokala processen. Just därför lät den förra regeringen på initiativ av Miljöpartiet utreda hur det lokala inflytandet kunde förändras och göras mer rättssäkert. Men på regeringens propositionslista saknades förslag om det här. Så jag undrar om regeringen kommer att agera för att göra den lokala processen bättre och mer rättssäker. Tack. Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack för en väldigt viktig fråga. Jag är otroligt glad att vi nu har kunnat besluta om de första svenska nationella havsplanerna som i ett första steg nu ger grund för en utbyggnad av den havsbaserade vindkraften med någonstans mellan 20-30 terawattimmar. Vi har också lagt ett uppdrag då till Energimyndigheten att samordna och lägga fram ett snabbt förslag till regeringen om ytterligare möjliga områden för havsbaserad vindkraft. Regeringen arbetar vidare med att säkra också stöd för den vindkraftsproposition som är, vi förhoppningsvis ganska snart också ska kunna lägga på riksdagens bord. Som både tar sikte på det kommunala vetot, samrådsstrukturer och förhoppningsvis också steg i en riktning som handlar om ökade incitament för kommunerna att just tillåta mer av den havsbaserade vindkraften som man faktiskt inte ens förhoppningsvis kommer se eller märka från land. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Sanne Lennström, Socialdemokraterna, och Ulrika Heindorf, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till statsrådet Morgan Johansson. Det är så att över 1 miljon svenskar idag bor i bostadsrätter. Det är en populär boendeform både för mindre småbarnsfamiljer men också för äldre. Och eftersom det är en så viktig boendeform så är det också viktigt med ett starkt skydd för den som vill köpa en bostadsrätt. Och idag så har vi vissa problem med att det kapas bostadsrättsföreningar. Och detta kan leda till väldigt svåra problem med bland annat eftersatt underhåll och dålig ekonomi. Jag vill veta vad statsrådet avser att göra åt detta problem. Tack. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Jag instämmer i att det här kan bli ett mycket stort problem för de som bor i de här bostadsrättsföreningarna som kan kapas. Vi har ett aktuellt exempel i Malmö, Kinesiska muren, där ju MKB lyckligtvis. Det som tur är har vi ett bra, starkt
kommunalt allmännyttigt bostadsföretag i Malmö som kunde gå in och rädda upp den situationen genom att köpa fastigheten och därmed rädda många av de boende undan en situation där de annars hade förlorat allt som de hade satt in i lägenheten. Så fantastiskt bra. Men vi måste ju se till att förebygga så att det här inte kan hända igen. Och just i det här fallet, då var det ju ett bolag med säte i Stockholm på Östermalm som satt och kontrollerade den här föreningen och mjölkade den på pengar på ett sätt som var helt, ja, det var inte klokt faktiskt om man ser på hur det gick till. Där man inte finansierade några upprustningar och till slut så förföll huset. Nu har vi förslag på gång där vi ser till att du kan inte, kommer inte kunna kontrollera bostadsrättsföreningar på samma sätt längre. Det som kommer att gälla är ett hushåll, tack, en röst. Du kan inte avvika från det. Därmed undviker du den här situationen för framtiden. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Ulrika Heindorf, Moderaterna, och Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för talman. Häromdagen presenterade Demoskop att energi är den fjärde viktigaste frågan för väljarna. För mig som bor i Skåne har tyvärr elförsörjningen oroat i många år. Och skånska politiker har larmat om både elbrist och höga elpriser. Och det här är ju en effekt av regeringens politik, då man har lagt ner kärnkraft i förtid. Utöver detta så har vi världens högsta dieselpriser. Så de höga elräkningarna i kombination med extremt höga drivmedelspriser gör att många har svårt att få ekonomin att gå ihop. Och situationen är nu ohållbar. Moderaterna vill ju gå från mål om 100% förnybar elproduktion till 100% fossilfri energiproduktion 2040, där kärnkraften skulle vara en självklar del. Vad anser klimat- och miljöministern om denna förändring? Tack. Tack så mycket, klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, låt mig börja med att konstatera att många svenskar är ju beroende av bilen. Börjar i den änden. Därför så känns det naturligtvis extra i många plånböcker när priserna på bensin och diesel stiger. Och för att kompensera de som bor på landsbygden så har vi ju sänkt skatten för personer som bor i 80 glesbygdskommuner. Det finns också undantag från fordonsskatten för personer på glesbygden av samma anledning. Och nu har ju också regeringen lagt fram ett förslag om att sänka skatten på bensin och diesel med 50 öre. Men låt mig också kommentera den andra delen. Det är ju så att med moderata förslag om att istället bygga ut kärnkraften, ja, då kommer vi för det första inte se någon särskilt mycket ny el på de närmsta 10-15 åren kanske, med tanke på hur de processerna ser ut med tillstånd och annat. Dessutom så kan man konstatera att när vi väl får el som vi behöver mycket tidigare på plats så kommer den dessutom vara dyrare. Det är bara att se sig runt om i världen hur det ser ut. Tack. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, och Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, de senaste dagarna har sociala medier överflödats av kärlek till bröderna i Kevin-fallet. Bröderna beskylldes som barn för att ha dödat 4-åriga Kevin, men avskrevs från misstankarna 20 år senare när förundersökningen öppnades på nytt och stora brister uppdagades. Några som däremot inte visat kärlek för de drabbade bröderna är Socialdemokraterna. Morgan Johanssons föregångare vid tillfället för mordet brydde sig endast fram till valdagen. I efterhand har det spekulerats kring att Socialdemokraterna engagerade sig i fallet för att undvika en invandrardebatt. Inte heller idag visar Socialdemokraterna någon kärlek. De båda bröderna ansökte förra året efter att JK avslog skadeståndsansökan om ex gratia ersättning från regeringen, och ännu har regeringen inte tagit beslut. Kan Morgan Johansson lova att bröderna får den ersättning, tack, de kräver och förtjänar? Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack för talman. Den enda som har spekulerat i detta, det är väl Sverigedemokraterna och deras gelika. Va? Alltså, jag tycker man ska ta den här frågan på stort allvar. Vi vet att rättsväsendet då och då faktiskt gör fel. Och då är det viktigt att det finns möjligheter att ge upprättelse i de fall där myndigheterna gör fel. Jag tycker det är en enormt viktig princip.
Sen finns det olika sätt att göra det på. Man kan gå till domstol, man kan begära ersättningar på annat sätt, man kan begära skadestånd och sådant. Och sen i sista hand så är det ju ex gratia möjligheten som regeringen har. Och vi har då en ansökan inne till regeringen om just detta. Samtidigt har vi då också velat följa frågan i övrigt, för det har ju rört på sig också när det gäller hur kommunen ska hantera detta. Och där har vi fått nya besked bara häromdagen. Men, och jag vill inte heller därför gå händelserna i förväg. Men jag vill att alla ska känna till att vi följer den här frågan med stor seriositet, och så återkommer vi i frågan just när det gäller ex gratia. Men där har jag inga andra och nya besked att lämna idag. Men så ser vi på det idag. Tack för det. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Håkan Svenneling, Vänsterpartiet, och Roland Utbult, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga går till Morgan Johansson om Burma eller Myanmar. För ett år sedan skedde en militärkupp i Burma. Och då kom det också fram att ett svenskt bolag hade exporterat produkter med dubbla användningsområden till Myanmar. Nu är statsrådet på väg fram med en ny lagstiftning, och jag undrar om man kommer täppa till hålen så att den här typen av polisdatorer som man kan använda för att eftersöka oppositionella inte kan exporteras i framtiden. Jag undrar också om Sverige stödjer Gambia som har stämt Burma och militärdiktaturen i ICJ, alltså International Court of Justice, för deras folkmord mot rohingyerna i Myanmar. Tack. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack. Om det är lagstiftningen kring dubbla användningsområden, det vill säga vapen och annan material som kan användas dubbelt, om det är det som Håkan Svenneling är ute efter, så vill jag då bara säga att det finns ju en ansvarig myndighet för det, ISP, som granskar det i enlighet med den färska lagstiftning som vi har, och som vi har när det gäller krigsmaterielexporten och andra produkter, som ju är ny här och som vi dessutom har stor politisk enighet kring. Men jag kan gärna titta närmare på själva frågeställningen igen, så får jag just när det gäller det här fallet. Men det är ju i slutändan myndighetsbeslut kring vilken export som kan ske. Sen när det gäller den andra delen kring Gambia och den pågående rättsprocessen, där får jag nog ursäkta mig med att säga att den frågan lämpar sig nog mest till utrikesministern att svara på. Jag har inte den detaljkunskapen, jag kan inte därför heller bara försöka att svara på frågan, utan återkomma i särskild ordning med utrikesministern. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Roland Utbult, Kristdemokraterna, och Petter Löberg, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för talman, och jag ställer en fråga till kulturministern. Vi har ju ett operahus i Stockholm från 1800-talet som ingen riktigt vet vad vi ska göra med. I 10 års tid har man projekterat det här till en kostnad av 200 miljoner kronor utan att någonting egentligen har hänt. Det finns två scenarier. Det ena är att renovera det gamla 1800-talshuset som kostar ungefär 6,5 miljarder att renovera. Eller bygga nytt som på sikt sannolikt blir billigare. Det finns skisser i Masthamnen vid Stockholms inlopp i Södermalm. Reykjavik, Oslo, Köpenhamn, Helsingfors, alla har moderna operahus men inte Stockholm. Hur ser ministern på detta? Och är ministern beredd att agera så att vi kommer vidare i den här frågan? Tack. Tack så mycket. Kulturminister Jeanette Gustafsdotter, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack Roland Utbult. Kungliga Operan är en av Sveriges nationalscen för opera och ballett, och en viktig nationalscen för regeringen. Och jag är väl medveten om att byggnaden är i behov av investeringar för att kunna möta såväl kraven som ställs på fastighetsägarna för att ha en modern opera som är tillgänglig för fler och har en fungerande arbetsmiljö. På regeringens bord ligger det ett antal underlag just nu, och de olika fackdepartementen behöver fördjupa sig i de olika delarna, och det arbetet pågår för nuvarande. Jag vill också påminna om att det har varit en pandemi de två senaste åren, och det är därför det också har fördröjts. Men det är min avsikt att vi tittar på detta så fort det är möjligt. Tack! Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Petter Löberg, Socialdemokraterna, och David Josefsson, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. Denna vecka så pågår Brottsofferveckan, och det är välkommet att vi naturligtvis lägger extra fokus på de som drabbas av brott. Allt för ofta så läggs ju ett starkt fokus på gärningsmannen. Men i det här fallet så
har regeringen gjort en hel del och kommer att göra ytterligare när det gäller brottsofferveckan. Det har vi sett under flera års tid. Det kan handla om bemötandet av rättsväsendet samt information om att brottsofferjouren kan hjälpa till. Men också om sjukvård, psykologiskt stöd och kontakt med andra myndigheter. Och den ekonomiska ersättningen är naturligtvis central och också självklar. Jag vill fråga statsrådet Morgan Johansson helt enkelt vad regeringen avser för att ytterligare stärka stödet till brottsoffren. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack fru talman. Ja, just idag så har ju regeringen beslutat om den största reformen för stöd till brottsoffer på 20 år. Jag presenterade den igår offentligt, men jag är väldigt stolt och glad över att vi nu levererar den. Det är ett socialdemokratiskt vallöfte som vi kan bocka av ytterligare. Vad det handlar om är att i huvudsak i grunden fördubblade skadestånd till brottsoffer. För vissa brottsformer faktiskt mer än fördubblingar också. Vi inrättar ett nytt stöd för anhöriga som drabbats av dödligt våld, alltså för anhöriga till de som har förlorat en nära anhörig så att säga, till följd av dödligt våld. Ett nytt stöd för det. Vi gör det lättare för polis och ordningsvakter att få kränkningsersättning. Vi gör det dessutom lättare att utmäta misstänktas skadestånd när de har varit frihetsberövade om de sen har skulder till andra brottsoffer. Så det här är en stor reform, den största på 20 år. Jag är väldigt glad att vi nu kan leverera den och se fram emot en riksdagsbehandling av denna viktiga brottsofferreform. Tack så mycket. Nästa frågeställare är David Josefsson, Moderaterna, och Caroline Nordengrip, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket fru talman. I min hemstad Göteborg så har vi haft omfattande problem med ordningsstörningar kring bland annat Brunnsparken, Järntorget och Avenyn. Sedan Alliansen tog över styret i Göteborg så har vi systematiskt arbetat med att komma till rätta med de problemen, och ett viktigt verktyg har varit att stärka upp polisen med kommunala ordningsvakter. Det har bland annat skett vid Brunnsparken och Järntorget där ordningsvakterna under polisens ledning har kunnat arbeta brottsförebyggande och minska stöket. Dock har staden inte fått tillstånd för ordningsvakter vid Avenyn. Och att tillståndsprocessen är omständig och inte särskilt förutsägbar, det är ett välkänt problem. Och regeringen tillsatte också en utredning som såg över ordningsvaktslagen och som lämnade sina förslag i somras. Men jag hittade inte något förslag kring detta i regeringens propositionslista. Och därför är min fråga till justitieministern om han avser föreslå några ändringar av ordningsvaktslagen i närtid. Tack så mycket. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Vår grundinställning är ju den att ordningsvakter är bra. Och vi vill gärna utveckla också för möjligheterna för ordningsvakter att verka. Det finns det utredningsbetänkande som David Josefsson pekar på som vi arbetar med. Jag kan inte ge besked om tidsplanen nu, men det fanns ju en anledning till att vi tillsatte utredningen. Och det var just det att vi såg att det fanns en del saker som vi måste vara beredda att utveckla. Så att vi arbetar vidare med det och så kommer vi till riksdagen med detta när vi är färdiga med det. Sen vill jag ändå säga att även om det är så att vi utvecklar ordningsvakterns möjlighet att arbeta, så ska det ju inte ersätta poliser. Utan vår grundläggande strategi, det är ju att vi utökar antalet poliser. Och som sagt, nu är vi all time high när det gäller antalet poliser. Vi fortsätter med polisutbildningarna och det gäller att se till att fortsätta den utvecklingen. Men också det att det sker på en samverkan mellan ordningsvakter och poliser lokalt. Och då är det poliserna faktiskt som ska ha avgörandet där när det gäller hur ordningsvakterna ska agera i de olika kommunerna som vi pratar om. Men vi kommer att återkomma naturligtvis i frågan när det gäller lagstiftningen. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Caroline Nordengrip, Sverigedemokraterna, och Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, Försvarsmakten befinner sig i ett expansivt skede, och för att bygga förmåga behövs möjlighet för övningsverksamhet. Försvarsmakten har i nuläget 8 miljöprövningsärenden som ligger hos regeringen för avgörande. Det äldsta är från januari 2012. Detta trots att regeringen för några år sedan tog beslutet att miljöprövningsdelegationen ska hantera färdiga tillståndsansökningar på 6 månader. Trots många tillkännagivanden märker inte Försvarsmakten att någon skillnad har skett, utan att tillstånd fortfarande tar i snitt 10 år. Det finns egentligen idag inga lagar som förhindrar en mer effektiv hantering. Ser man till lagens utformning sägs det explicit i såväl miljöbalken som den tidigare naturresurslagen att vid fall där riksintressen står mot varandra så ska Försvarsmakten ha företräde. Min fråga till klimat- och miljöministern. När kommer vi se att ärendena som ligger på regeringens bord är färdighanterade? Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack fru talman och tack Caroline Nordengrip för frågan. Det här är naturligtvis verksamheter som är av ytterst stor vikt för Sverige som nation. Det gäller också att ha respekt för att det är många aspekter som måste beaktas. Och dessutom så måste det säkerställas att beslutet i alla delar har vägt samman alla olika aspekter. Dock är det så att vår ambition är nu att kunna avgöra de större ärendena under det här året. Och det är frågor som vi nu arbetar väldigt aktivt med på Miljödepartementet. Så det är mitt klara svar. Tack. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, och Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. De senaste dagarna så har det diskuterats en hel del om det beslut om att tillåta ett kinesiskt företag att ta hand om säkerhetskontrollerna på Arlanda. Och det här företaget har militärkoppling i Kina, har svartlistats i USA och det finns utredningar från Kanada och ganska mycket har diskuterats om detta. Och i Sverige så har vi haft en ganska lång diskussion om det här med utländskt ägande och drift i samhällsviktig verksamhet den senaste tiden. Från Vänsterpartiets sida så tycker vi såklart att det är viktigt att samhällsviktig verksamhet drivs offentligt av staten, kommuner eller regioner. Och vi har antagit en säkerhetsskyddslag och vi har diskuterat utländska direktinvesteringar på olika sätt. Så min fråga till inrikesministern är, hur kan detta ha hänt och vad tänker regeringen vidta för åtgärder? Tack. Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för att ta mig. Åtgärder är ju redan vidtagna. Ni har följt debatten de senaste dagarna så vet ni ju det att Transportstyrelsen granskar ju nu den här affären. Och man gör ju det med stöd av den nya säkerhetsskyddslagen. Den som då gäller, och i den här delarna som gäller från den 1 december 2021, så det är ganska färskt ju. Men den möjliggör ju för myndigheter att ingripa just vid sådana här affärer om man då kan visa på att det här är av stor... Om det finns ett konstaterat skyddsvärde på det här området, ja, då kan myndigheterna i så fall ingripa. Så den processen får ha sin gång. Transportstyrelsen får göra sin utredning och så får vi se vad den kommer fram till helt enkelt. Sen nämner Hanna Gunnarsson också detta med direktinvesteringar som är en annan fråga. Där har vi ju, det vill säga när utländska intressen kan gå in och ta över till exempel företag. Där har vi ett betänkande från Sten Heckscher som kom förra året. Det arbetar vi också vidare med. Jag har fått en föredragning så sent som idag kring detta. Tack. Och det är en angelägen fråga också för oss. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Ingemar Kihlström, Kristdemokraterna, och Else-Marie Bjelkvist, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Jag vill rikta min fråga till justitieminister Morgan Johansson. 100 miljarder kronor, det är summan av de kostnader som drabbar våra företag i Sverige varje år på grund av brott. Dels i direkta kostnader, intäktsförluster och förebyggande insatser. Det drabbar den lokala handlaren genom hot och stölder, lastbilsföretaget som förlorar utrustning eller bränsle och byggprojekt som försenas och fördyras på grund av olika stölder. Ofta begås brotten av stöldligor och stöldgodset försvinner ut ur landet. Mörkertalet är stort och många företag inte anmäler brotten. Företag är en förutsättning för vårt samhällsbygge och därför är utvecklingen oroväckande. Det är hög tid att ta brott mot företag på större allvar. Kristdemokraterna ser bland annat behovet av ökade befogenheter för tullen, en EU-nivå på polistäthet samt att straffen blir högre när fler brott begås samtidigt. Vilka åtgärder vill ministern se för att motverka den stora omfattningen av brott mot företag? Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Det handlar ju om att fortsätta förstärka de brottsbekämpande myndigheterna. Nu har polisen mer resurser än någonsin, bättre verktyg än någonsin, fler anställda än någonsin, all time high när det gäller antalet poliser. Vi ser också över tullens befogenheter. Jag nämnde tidigare här att vi har ökat tullens anslag kraftigt. 30% sedan 2017. 265 fler anställda sedan 2017. Ytterligare 100 fler anställda i år. Vi kommer gå in med ytterligare medel de kommande åren också att bygga ut tullen. Vi ser också över faktiskt tullens befogenheter just i den här delen. För en problematik är ju just stöldgods som går ut ur landet. Samtidigt kan jag konstatera att antalet inbrott i Sverige ligger ju på sin lägsta nivå sedan 1975. Och då vet vi att hälften av alla inbrott som begås i Sverige begås av de här internationella stöldligorna.
Och det är nog så att det arbete som man har bedrivit på senare år riktat mot de internationella stöldligorna kan mycket väl ha burit frukt också i den delen. Och det handlar om att fortsätta det arbetet på det sätt som vi nu gör. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Else-Marie Bjelkvist, Socialdemokraterna, och Ulrika Jörgensen, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Statsrådet Ardalan Shekarabi har vid många tillfällen sagt att år 2022 ska vara pensionärernas år. Eftersom jag faktiskt är pensionär sedan 18 år tillbaka så vet jag att det har pensionärerna väntat på väldigt länge. Och det har tagits upp tidigare här under frågestunden, men jag tror vi kommer att tjata många gånger om detta. Så jag vill ställa frågan till statsrådet. På vilket sätt kommer nu pensionärerna vid årets slut att ha märkt av att 2022 har varit pensionärernas år? Och jag tror att det är också viktigt att även kommande pensionärer kommer att märka av någonting. Till exempel att det har tagits ett beslut om att tillföra pensionssystemet mer pengar. För det kommer ju både dagens och morgondagens pensionärer att ta glädje av. Tack för det. Statsråden Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack Else-Marie Bjelkvist för frågan. Vårt arbete med höjda pensioner handlar i slutändan om respekten för de människor som har byggt upp vår välfärd och vårt välstånd. Därför genomför regeringen nu flera reformer som innebär att pensionerna höjs. Förra året i september månad infördes ju pensionstillägget. Vid årsskiftet höjdes bostadstillägget och konsumtionsstödet i bostadstillägget. Skatten för pensionärer sänktes. Snart kommer vi lägga på det här kammarens bord förslaget om införandet av ett garantitillägg som innebär en pensionshöjning för runt 1 miljon svenska pensionärer, varav hälften ska få ta del av maxbeloppet 1 000 kronor skattefritt varje månad. Och vi arbetar med frågan om att öka avsättningarna till pensionssystemet så att vi kan fortsätta höja pensionerna. Vi ska inte ha fattigpensionärer i ett av världens rikaste länder. Vi klarar av att höja pensionerna, och det är precis det vi ska göra. Tack så mycket. Nästa frågeställare är Ulrika Jörgensen, Moderaterna. Och som sista frågeställare gör sig Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, beredd. Varsågod. Tack för talman. Min fråga går till Annika Strandhäll, klimat- och miljöminister, men som även är ansvarig för friluftsfrågorna. Under pandemin har det varit en ökad efterfrågan på att vistas i naturen och möjlighet att kunna utöva friluftsaktiviteter. Detta är mycket positivt för friluftslivet och för folkhälsan. Det är mer än 10 år sedan Sveriges första friluftspolitik tog fram av den dåvarande alliansregeringen, och 2012 så fastställdes det 10 mål för friluftspolitiken. Målen handlar om att utveckla och utöva åtgärder för att förutsättningarna för friluftsutövandet ska förbättras. Naturvårdsverket är den samlade myndigheten, men flera andra myndigheter ansvarar för enskilda mål. I den senaste uppföljningsrapporten från december 2019 gjorde Naturvårdsverket, där konstaterades att endast 3 av 10 uppsatta mål går i en positiv riktning för att uppnås. Hur anser ansvarig minister att agera för att övriga mål för friluftspolitiken ska uppnås? Tack så mycket. Klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman, och tack Ulrika Jörgensen för en väldigt bra fråga. Friluftspolitiken är ju otroligt viktig, och Sverige med också den fantastiska möjlighet vi har att röra oss i natur och mark har ju också stimulerat till att väldigt många svenskar gör detta. Jag träffade faktiskt nyligen Friluftsfrämjandets nya generalsekreterare och hade ett långt samtal med henne. Och bland annat så resonerade vi just kring det faktum att det faktiskt 10 år sedan den här politiken togs fram. Och vi tittade också på den uppföljningsrapport som Ulrika Jörgensen hänvisar till. Och där man kan konstatera att en del mål går i rätt riktning, andra är mer så här. Men framförallt också så ser vi att skolorna i relation till barnen stimulerar i alldeles för låg utsträckning en positiv utveckling hos barn och unga att röra sig. Tvärtom så går det åt fel håll där. Det ser jag fram emot att ta nya initiativ kring. Och också fundera om vi behöver uppdatera politiken i stort. Så tack för en bra fråga. Tack så mycket. Och sista frågeställare Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Igår så twittrade Annika Strandhäll ut ett samband, eller ett påstående om ett samband mellan vårt parti och Putin.
Och detta då mot bakgrund av en partiledarutfrågning nyligen. Och även om jag tycker att den här typen av pajkastning är lite löjlig egentligen, så skulle jag gärna vilja fråga vem Annika Strandhäll själv skulle föredra mellan till exempel Xi Jinping och Donald Trump. Tack så mycket, klimat- och miljöminister Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag vet inte riktigt om den här frågan rör min tjänsteutövning, men oavsett så kan jag svara på den. Jag skulle naturligtvis föredra Donald Trump i det fallet. En demokratiskt vald ledare i ett västland. Svaret på den frågan, skulle jag vilja säga, är nog enkelt för i stort sett vilket parti som helst i Sveriges riksdag. Men det finns ett parti som har problem med att svara på frågan om man föredrar en auktoritär ledare eller en diktator eller en demokratiskt vald västledare. Det partiet heter Sverigedemokraterna. Och det bör ju också, kan jag tänka, i och med att Ludvig Aspling nu ställer frågan och jag har fått mandat att svara på den, så bör väl var och en kanske titta på vilka problem Sverigedemokraternas partiledare vid upprepade tillfällen har haft att kunna svara på om man föredrar Macron eller Putin, eller om man föredrar i det här fallet då Biden eller Putin. Detta samtidigt som Putin rullar med pansarvagnar mot Ukraina. Det är häpnadsväckande. Tack så mycket. Och det är ändå väldigt bra om vi håller oss till ministrarnas tjänsteutövningar istället för andra saker. Då vill jag tacka både statsråd och ledamöter för att ha deltagit i den här frågestunden. Och vi gör ett litet uppehåll inför att ha votering.